Hej, det är jag som är Katarina Mannheimer Ahlström, doktor i socialt arbete, samtalsterapeut och hypnosterapeut. I mitt förra YouTube-inlägg talade jag om narcissism ur ett compassion-perspektiv. Hur utvecklas det? Vad är det? Och hur kan man förhålla sig till det? I det här inlägget tänkte jag prata om relationen mellan narcissisten och empaten. För det tycks som att människor med de här personlighetsdragen dras till varandra som magneter som flugor till en sockerbit. Och varför är det på det här sättet? Jo, medan narcissisten har störningar i sin empatiska förmåga, svårt att sätta sig in i vad som pågår känslomässigt inom andra, är självcentrerad, använder människor för sina egna syften, gärna kör över andra, kontrollerar, dominerar, trycker ner, vill bestämma, vill kontrollera och får människor att tvivla på sin egen verklighetsuppfattning. Så är empaten tvärtom någon som har en extremt utvecklad förmåga till inkänning, känner in andras behov, känner in vad som pågår känslomässigt inom andra individer och anpassar sig efter andras behov snarare än efter sina egna, träder tillbaka, krymper sig, utplånar sig. Empaten är inte sällan uppvuxen i en miljö där det har funnits en eller båda föräldrarna har haft narcissistiska drag eller varit självcentrerade. Så man har lärt sig att träda tillbaka, anpassa sig och ge vad föräldern vill ha för att få kärlek. Och man har lärt sig att om jag inte beter mig så som mina föräldrar vill så kommer kärleken att tas bort och jag kommer att vara ute i kylan. Alltså kommer jag att behöva göra om mig och vara till lags för att få den kärlek som jag så längtar efter. Och som vuxen så är det inte konstigt att empaten gärna söker sig till någon som har de här dragen som påminner om föräldern, om det nu har varit på det sättet. Man har kanske längtat efter kärlek från just en sån här person hela sitt liv. Man har försökt lista ut hur ska jag göra för att få kärlek från just den här typen av person. Så man dras till en sån här person i ett sorts upprepningstvång för att göra om och göra rätt. För att begripa det man inte riktigt har fått grepp om. Och i den här konstellationen så blir det lätt så att narcissisten utnyttjar empaten för sina egna behov. Blir den som bestämmer, blir den som kontrollerar och empaten känner in, försöker älska och läka och reparera och utplånar sig själv. Empaten har nämligen förmågan att känna in den smärta som finns hos andra individer och känner narcissistens innersta sårbarhet, innersta känsla av värdelöshet och smärtan av att ha behövt ge upp sig själv en gång i tiden. Det här känner empaten och vill så gärna överbrygga, vill så gärna läka detta med sin kärlek. Så det är det empaten innerst inne tror, att med min kärlek kommer jag att kunna läka den här smärtan. Problemet är bara att med en person som har allvarliga narcissistiska drag så kommer det inte att vara möjligt. Vägen är för lång och framför allt så kommer inte narcissisten att vilja jobba med sig själv. För man ser inte att man själv har problem. Det är fel på alla andra. Man själv mår ganska bra. Det är alla andra som lider. I en sån situation så är det faktiskt så att empaten får ge upp hoppet. Även om det tar emot. Är det däremot så att de narcissistiska dragen inte är alldeles för utpräglade så kan det faktiskt finnas en utvecklingsmöjlighet i en sån här situation.
Är narcissisten villig att jobba med sig själv, gå i terapi, se sin egen del, så kan det innebära en utvecklingsmöjlighet för narcissisten och tillika för empaten som kanske för första gången i sitt liv får möjligheten att verkligen stå upp för sig själv, se verkligheten som den är, sätta gränser, bejaka sina egna behov, gå sin egen väg i en relation tillsammans med en annan människa där det här motståndet erbjuds. Så är man tillräckligt friska tillsammans och båda är villiga att jobba med relationen för att skapa en jämbördighet, för att skapa utveckling, för att skapa harmoni och sunda diskussioner, skapa möjligheten att kunna ta tag i saker och lösa konflikter utan att man båda kliver in i sina barndelar, så är det möjligt att utvecklas i en sån här relation, förutsatt att de narcissistiska dragen inte är för utpräglade och att det finns en vilja att jobba med sig själv. För relationens skull, för sin egen skull, för båda skull. Det var vad jag hade att säga om den saken. Tack så mycket. Hej då.